더 먹여버릴게요. 민족을. 이 사람은 이미요. Jag vann vad heter det, 5000. Nej, 50 000. Okay. Jag vann 50 000 bara för det. Jag gjorde om till skips. Kolla här då. Ensam i public session. Stopp. Det är så kul. Fick jag den här t-shirten. Logo t-shirt. Fick jag också. Fick jag också. Den här biten med de här kläderna. Vet ni vad man ska göra då? När man är ensam public station. Och bilen är borta. Och jag har kollat här på det här. Bara rea på en bil. En bil var ni rea på, Logost. Är på rea. Annars är det samma tjafs här inne. Samma tjafs. Rea på samma bil, samma bilar. Och här var ingenting här. Samma här. Samma rea här fortfarande. Tråkigt att fixa inget. Men så är det, och här är det fortfarande rea på den här. Och så är det Twitch Prime rea på. På de här. Ingen nytta, bara på Locust extra rea på också. Jag måste kolla upp vilken bil som är lagt bil. Jag har inte sett. Ensam. Fullt här i Silvons. Vad var det då? Det här ser jag. Här. Förväxlingar. Kolla, jag ser den också. Jag ser den också. Och där är 9 och 10. Här uppe, så uppe 10. Jag ska försvinna den också. Det är perfekt. Lyckades hamna igen. Alltså, hur varmt?
At least someone has a problem. Oh, no! So, how are we? Good. Up. Good. So, let's be sure. Yeah, let's be sure. Stop! Så här kör vi bara. Kör på, friskt humör. Det är det som Susan gör. Heja, heja, heja. Fan vad vi går. Flyva högre. Move it. Move it, move it. Move out of my way. Så kul då. Kommer jag att fatta dig. Sprängda. Sprängda kul. De blir sprängda i kul bitar. Det var roligt. Okej. Spring inte ut på vägen. Gubbe. Flytta på en sån skrädd. Fitt jävla fanskap. Akta på er fan. Move out of the way. Här måste okej. Stolpe i huvudet. Dickstolpe. Kom då. Det här då. Protect. Hoppa ur för du fan vad hörde det! Fick för helvete idag. Helvete! Kom ut fan.
Idiota! Dickhead! Left! Kletar. Kick up! Kletar! Itt ő van itt a... Két... Ringlak be! Ringlak! Ringlak! Ringer. Look. So ringer. Ringer. Det är sex stycken som är på här. Bara fem som arbetar. Vilken är det inte? Såg jag. Han är där. Jag kan ha sex här då. Business method for Lord. Jag har fått business bättre för att printingen kom. Så klarar jag kuken där. Yes. Kuken. Jag har fått den där. Vad är det på sådana? Säljer jag någonting här? Sporting goods. Nice. Åh, jag kan sälja den här nu. 154. 250. Åh, vad härligt. Gud.
gives on. Can I stop spotting? Things like that. Casino heist. Okay, we're gonna sell this stuff, and there might be a cash bonus in it as well. If, and only if, the delivery vehicle looks decent when he inspects it. That means... No, kan inte tuta tillbaka. Gracias. Och förut så gjorde jag mischa en gång förut. Backa på kraten. Flytta bara för det. Ja, move it av en timme. Hudder. Flytta på det där hudder. Dick. Mjölkast.
una consola, consola funka. Se llama Sexo, Sexo, Sexo. ¿Qué son? Skulle upp här alltså, det gick så jag segt. Jag hade typ en minut kvar när jag sålde den sista. Kom den sista platsen. Det var en halv minut jag hade kvar. Precis. Gud. Asshole. Nirvana! Ah! Visste jag! Det är för det... Jävlar! NPCs skriver mig med flit! Satan fanskap! Skriver mig med flit, fan! Skriver mig med flit, fan! Svänger in i mig! Flit med de fanskapna! En precis som svänger in mig med flit. Satan. Kolla! Kolla om de svänger in mig! Satan jävlar! Bromsa för fan! Varning. Backade på en sån här crate förut. Står upp. Härliga till. Vad fan, inga bilar kör på mig. Tror jag för tusen år. NPCs inte kan köra, med mig. Kör in med flit i mig. Jag ska förlora pengar. Så också de som har köpa fucking shark horns. Hur mycket mer? Slösa 10 000 på shark horns. Aldrig. Mina pengar går till mat. Så nej. Mina matpengar ska inte gå till kör. Omkörning. Tillåten. Det gick. Bovit. Den här galningen börjar skjuta. Framme. Hör, släng ut den här medans. Först och sett. Så skugg. Traktor. Där. Sålt allting. Dick.
Nice. Ring la mesa. Okay, you made the sale. We finally got currency to run through the tills at this place. All anyone drinks nowadays is bottled fucking water. The profits minus the laundering fee will be in your account soon. Tony's gay. Gay Tony. Tony Prince. I don't know. Sadler. Here for the magic touch? Hamnar i ensam public session igen. Jag är lite special cargo. Work. Nej, det är inte. Ja.